Hallå allesammans. Hallå. Och välkommen till den här vloggen. Innan vi sätter igång så har jag och Jonas lite roliga grejer att berätta. Ja, precis. Det är så att RMMs technoduo Y2K ska ju spela på Summerburst. Precis. Deras första spelning och det här är alltså den 1 juni, nu på fredag egentligen. Och klockan 15 på Garden Stage i Göteborg kommer de mantla scenen med sitt... ja, techno-nummer. Ett riktigt fett precis. Nummer. Precis. Det kommer bli ett jävligt speciellt sätt som någonting som jag inte tror att ni kommer se någon annanstans på hela Summerburst. Så jag tror att det kommer bli jävligt kul för er att komma dit och kolla. Så, ja, precis. Vi hoppas att ni vill komma dit och stötta era RMM-boys. Precis, men om ni på någon anledning inte kan liksom komma till Göteborg så kommer vi även spela i Stockholm på Summerburst den 16 juni. Ja, precis. Så, men i alla fall, klockan 15-16 på Garden Stage i Göteborg nu på fredag den 1 juni. Så ses vi där. Ha det bra. Tja. Vad gör vi nu, Kalle? Nu ska vi till Jonas. Ja. Och det ska bli så kul. Ja. Jonas har ju gått och blivit en man som resten av oss andra är män. Vad kollar du på där uppe? Nej, det är en liten tratt. Okay. Nej, men det är så att Jonas har flyttat hemifrån nu och han har köpt en lägenhet. Och han var igår och hämtade nycklarna. Så att det finns egentligen inga möbler där. Men nej. Jag tänkte att vi skulle dra förbi och ta en titt i alla fall. Ja, han är där nu. Det är ju en tradition när det gäller RMM att vi besöker varandras lägenheter. Jag hade ju först, sen kom Jonsson, Kalle och nu sist Jonas. Och jag känner att det är skönt att han äntligen har blivit en man. Ja, verkligen. Så får vi se om han kommer orka det. Ja, det är, jag tror att han kommer göra det. Jag ger honom en vecka. Jag ger honom en vecka, så kommer han komma gråtande. Alltså. Man får tänka på att Jonsson ändå har klarat sig själv. Ja, det är faktiskt sant. Och då måste ju Jonas kunna ta managet. Det är ju ett nybygge det här. Ja. Så de håller ju fortfarande på att snickra. Liksom. Det är fortfarande måleri, så alltså, vi måste fortfarande måla här. Vi kanske kan hjälpa Jonas med det här måla. Det här har Jonas gjort, ja. Tror du? Kommer ihåg när vi målade var en vägg blå, det var ungefär så. Ja, precis. Men, så var det Jonas Andersson här någonstans. Ja, bor Jonas här? Ja, i någon av de här lådorna. Är du säkert att det ens är i... Ja, här är Andersson ju. Ja, jo, men jag kommer ihåg vilket. Andersson? Ja, jo. Åh, Kalle, du har frisit in i hissen. Det har jag inte gjort, det luktar frisit. Nej, nu får ni stanna där. Så här kommer vi gömmer oss. Kalle gömmer sig. Oh, hello guys! Tjenis! Tjena! Ja, där var en till. Ja, det är husägaren. Ja. Välkomna grabbar. Välkomna. Baroni. Ja. Välkomna in till... Kassa Jonas. House. Ja, nu får du ha en tour. Absolut. Ja, vi börjar här in direkt till hallen. Ja. Med en sån här. Jag ser att du har möblerat. Alltså, det är inte jag som har stoppat in den här. Det är ju, de har ju precis... ja, där har vi en. De har precis skruvat i den sista skruven här. Ah. Så att de här grejerna har jag inte valt själv. Och den här kommer jag förmodligen skruva ner. Okay. Det är helt nytt liksom. Det är ingen som har bott här innan. Nej, precis. Vad har vi här inne? Här har vi badrummet. Direkt när man kommer in så kommer man här till toan. Här får man duscha av sig och björna. Björna? Har jag handdukar och sånt till? Ja, jag var här igår. Jag precis fick nycklarna igår. Det här är så tog jag fick såna här av min mamma. Som, så att det ska dofta gott. Ja, det är nice. Så det är perfekt. Kan jag ta med den till mig? Nej, okay. Den är min. Alltså, du har en torktumlare ju. Ja, eller? Precis. En sån här också. Diskmaskin. Ja, tvättmaskin. Ja, tvättmaskin. Ja, försök inte diska den där, då tror jag att det kan laga lasagne. Ja, och så vidare direkt. Man kommer in också till köket. Och här kommer det lagas skinka. Här kommer lagas skinka. Ja, mycket skinka och julskinka och allt möjligt. Och så, ja, precis. Luckor och här har vi the dishwasher. Ja, du hör. Du har det ändå. Det är en jävligt stor. Det är hur jävla grymt som helst. Ja, men det är skönt faktiskt. Så... Ja, jävla det är skönt. Ja, shit. Verkligen. Det är likadant som jag, fast större. Ja, så, nej men köket i alla fall. Ja, jättefint kök, Jonas. Ja, men det är nice. Det är nice. Yes. Och sen har vi då den här ytan. Ja. Här ska man alltså bo i den här miljön. Och här kommer det vara en säng. Sen också så finns det, som tur är, det här är grymt, en balkong. Ja. Och det är här nu på sommaren. Det är sol här också. Ja, precis. Det är... Kan man gå ut här? Det där är jävligt lyxigt, Jonas. Det är snyggt. Jag är avgjort som fan på balkong. Seg den här. Ah, ja. Nej, men det här är ju asnice med en balkong. Speciellt nu på sommar. När det är så här varmt, då kan jag ju egentligen sova på balkongen. Alltså, och så blir jag helt grillad sen när jag vaknar. Det ser inte så färdigsnicklad ut. Nej, det är exakt. Det ska inte vara så här. Det är, vad heter det?
Vi har bara inte kommit än. Nej. Det är väldigt nytt. Så just nu är det bara plywood. Ja. Och det är inte så det ska vara. Det ska vara några typ av räcken. Så att, ja, och som ni ser här, det är ju mycket byggarbetsplats fortfarande. Precis. Så att, man får ju, man blir ju... Man får ju försöka tänka hur det ska bli liksom. Ja, precis. Kommer du ihåg när jag var inte käkade ett kilo halloumi? Ja, när du då tittat att spela när du försökte att... Ja, nej, ja, exakt. Kommer du ihåg vad du sa då? Ja. Kommer du ihåg hur kaxig du var då? Ja, jag kommer ihåg det var... Kommer du ihåg att du sa att du själv kunde göra? Ja, jag kan själv göra det. Ja. Vet du vad jag har i kylen? Ja, det är en kilo halloumi. En kilo halloumi. Det är faktiskt... Det är typ det enda jag har fixat. Så okej, okay, det finns lite grejer i kylen. Nu är det att jag ska äta det här kylen. På plats alltså. Ett kilo. Så vad heter det, jag har fixat. Ja, det är alltså upp till bevis nu. Stekpannor har jag fixat. Och nu är det dags för Kalle att visa vad han står för liksom. Det är 600 gram tror jag. Alltså jag menar... Så det är alltså... Det är alltså två såna där, ungefär lite mer än två såna där. Ja, ganska mycket mer. Nej, det är 250 varje sån här. Okej, nu när vi står här och vi vill göra en grej, så att nu vill vi utmana Joel från I Just Want To Be Cool att käka ett kilo halloumi. Och om du klarar det så får du present av oss. Får du ett kilo halloumi till? Nej, du får ett present av oss om du klarar det, men du får inte fuska. Då skjuter vi dig. Ja, vi ska vara med. Då får jag med klara. Godkänner du? Nej, du får inget. Fan, ni gillar Joel sen inte mer. Ja, gillar Joel. Du kan komma hit istället. Det var finalen. Ja, här har vi alltså, nu ser vi inte likadant, men det här är, jag har några som steker fortfarande också. Ja. Så att det här är väl 800-850 gram då, ungefär. Så kan jag äta upp det här. Här har du. Tagning, action! Det här är han igång. Jävlar, det är varmt. Kan du ha vatten på sånt läsk? Ja. Teknik för det här, jag fick höra lite innan. Det är att han ska äta snabbt och aggressivt så att han aldrig hinner bli mätt. Ja, ja. Det går ju. Det går bra. Det är gott. Ja, det är fan gott. Jag skulle lätt med tanken. Det vi ser nu, det är en Kalle som börjar faktiskt vissna. Mm. Det var en fin tulpan innan det började bli en rutten gammal luteliggare. Alltså, man mår fan dåligt alltså. Du klarar det, Kalle. Det är nog omöjligt. Den börjar bli. Den är omöjlig. Åh jävlar. Jag spelar halloumi. Usch, in med dig. Okej, vad kommer SAS utmaningen ut? Om någon av er lyckas käka 2 kilo halloumi och ni måste filma kontinuerligt så vi ser att ni inte fuskar, då kommer vi hänga upp en stor affisch på er i vårt nya kontor. Så vi kommer hänga där en månad. I en månad. Så vi kommer se era ansikten varje gång vi går åker till kontoret. Där utmaningen. Lycka till! Ja, då har vi dragit iväg. Vi lämnar Jonas hemma hos honom så ska han inleda lite där. Medan vi drog hit till en affär för vi tänkte köpa en present till honom. Mm. För vi har ju en sån här en tradition. Precis, han började med min lägenhet. Jonsson och Kula missade. Ja, fan. Ska inte vi få något också? Så vi tänkte köpa en present till honom i alla fall. Och vi vet exakt vad det ska vara. Yes. Ingen snack. Ingen snack, en kaffemaskin. En kaffemaskin. Mm. Här har vi massa bryggare. Ja, och vi har räknat ut att Jonas vill inte ha en, han vill ha en, alltså, en jävligt billig bryggare. Ja, han vill ha en billig, men han vill ju ha en som där man kan ha billiga, ett billigt kaffe i liksom. Ja, alltså så han gillar inte... riktiga smutsiga brygden liksom. Ja, precis. Inte ja. Någon fin kaffe. Nej. Gärna blanda med lite whisky. Ingen så här, hur heter det, espresso-maskin. Och där, då betalar vi för den här lilla rackarna. Ja. Yes. Ha det bra, boys. Ha det bra. Tack för hjälpen. Kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe. Sådär, så Jonas är i bakgrunden och fixar med sin nya bryggare. Mm, väldigt sexig. Ja, han blir glad. Det är jävligt härligt. Ja. Det var verkligen allt för den här vloggen. Så hoppas vi att ni fick vara kul att kolla på. Så ses vi nästa. Bye!